Oj! Ja! Tomten! Tomten! Ja. Du får skynda dig nu. Klockan är nästan tre. Vi måste inte få numren. Perkele, satan! Tomten, ryggskott! Städa hela kontoret igår. Ont rygg. Överallt. Tog ner gardiner, tvätta, städa allting. Det går inte. Men jag tror att jag har en idé. Vi kan nog lösa detta på något sätt. Ja, vi måste dra numren nu. Vad ska vi göra? Vi måste dra numren nu. Vi får försöka få ut det här. Ja, och du får hjälpa mig. Ligg kvar här lite, ligg kvar här. Okej. Oj, det var en bra idé, Johan. Det går ju bra det här. Men du, tomt är kissnödig. Gå toaletten. Skynda. Kissa på mig annars. Skynda. Bra. Jättebra. Gå in på toaletten nu då. Klara tomten, öppna det. Bra, Johan. Kaffe. Tomten, kaffe. Skynda. Bra. Skynda. Tomten har gått upp lite, Johan. Hej på er. Tomt ont i ryggen idag. Aj, satans perkele. Men Johan hjälper till. Det var jättebra. Både kissa och dricka kaffe alldeles. Och nu ska vi längst bort kontoret. Nej. Skynda, Johan, skynda! Tomten, du är alldeles för tung. Skynda nu, Johan! Hallå! Satan! Nu får du vara. Johan! Var med numren? Alla barnen, Johan. Alla speditörer. Johan! Okej då. Satans! En liten numren nu! Skynda nu!